Bespottning, stenkastning och bränder av bilar Det är bara några exempel på det våld som förekommer mot svensk blåljuspersonal när de är ute och försöker undsätta folk i nöd. Räddningsinsatser har försenats på grund av att polisen måste säkra områden innan de kan släppa fram ambulansen. Och fall har funnits där polisen inte överhuvudtaget har kunnat ingripa på grund av att de blev utsatta för stenkastning. Det har alltså gått så långt att stenkastarna i en viss grad bestämmer var polisen ska få ingripa. Och I första avsnittet av Hildebrandt och Madon visade vi ett avsnitt där jag följde polisen Tobias och hans kollegor i området i Järva utanför Stockholm. Avsnittet upprörde många människor och det kom in mycket kommentarer som ville då att vi skulle följa upp det här och intervjua ansvariga från såväl polisledningen som politiker. Så därför så kommer jag nu att bege mig till Kronobergs polishus i Stockholm där jag kommer att träffa Stockholms högsta polischef Ulf Johansson för att höra vad han har att säga om den här saken. Ulf, du har ju själv sett det här reportaget som vi gjorde i Järva, rinkeby Tänsta utanför Stockholm. Hur ser du att dina anställda blir behandlade på det här sättet? Ja, det är naturligtvis en helt oacceptabel situation som vi har i vissa av de här områdena och därför har vi tagit initiativ. Vi kallar det för initiativ Mareld och det går ut på att vi förstärker polisorganisationen i särskilt utsatta områden med ungefär 300 poliser och civila. Eh, Nationella operativa avdelningen, NOA, har ju listat då 55 stycken problemområden i Sverige som är extra drabbade av organiserad brottslighet. Och 14 av dem beskrivs då som särskilt problematiska och svåra för polisen att arbeta i. Och här har det också blivit vanligt här att det förekommer stenkastning mot blåljuspersonal. Eh, jag måste fråga, alltså har polisen förlorat kontrollen i det här, i de här områdena? Nej, jag tycker inte vi har förlorat kontrollen. Vi kan göra det tidvis men vi har kontrollen över tid tycker jag i det stora forumet. Och vi gör ett väldigt gott jobb på plats, de poliser vi har där. Nu ska vi stärka deras förmåga och deras backup från, från vår sida så att man har större möjligheter att hålla det över tid, alltid så att säga. Det är en viktig fråga nu, kanske vår viktigaste i region Stockholm. Så att man ska alltså stärka poliserna i de här mest drabbade områdena med 300? Poliser. Ja, det blir 300 poliser och inklusive och är det vi ska satsa över tid här. Och det blir en viktig förutsättning för att skapa trygghet och ordning i de här områdena. Men räcker det då? Det är ju ändå 55 stycken problemområden i hela landet. Ja, vi har fyra områden i region Stockholm då och det är en bra början i alla fall, upplever vi. Sen har vi äskat mer poliser hos regeringen. Vi hoppas vi får det, vi behöver det verkligen och de kan man också då framöver fylla på med om det skulle behövas på olika sätt. Det känns som att det här är ett problem som måste lösas nu. Liksom. Och visst, självklart ska man jobba långsiktigt, men vad gör man nu åt det här? Vad liksom? finns det för konkreta åtgärder? Förutom de här 300 poliserna då? Ja, alltså rekryteringen pågår för fullt så att vi är i närtid eh, när vi kan se att förstärkningen kommer. Eh, på daglig basis får man naturligtvis i, i ett område som eh, Nord, då, som tensta Rinkeby in, ingår i, då, se till att, att man har tillräckligt vid de här tillfällena när det är som värst helt enkelt. Det, så får vi lösa under tiden. Då, helt enkelt. Eh, varför har man liksom inte agerat tidigare? Vi har agerat på många olika sätt under lång tid men man kan väl säga att vi inte har gjort tillräckligt. Och vi behöver göra mer och det är dit vi har kommit nu. Att nu är det dags att snappa upp det här och satsa betydligt mer för att komma till rätta med det här och också gå i mål och lösa problemet. Ja, för att poliserna som jag följde då ute här i Järva, de berättade ju att de upplever ja, att de inte får så mycket stöd ifrån polisledningen och även när det har kommit då att det har förekommit våld mot poliser och att man har kastat sten då mot polis, så har ju de anmält. Men att de känner att ingenting händer. Hur ser du på det? Jag tycker det är tråkigt att höra. För en av de viktigaste delarna för att det här ska kunna fungera är just att stödet är starkt och att man känner att vi står tillsammans i det här. Och vi får ta de om omtag som behövs i det här för att de ska känna stödet. Det är otroligt viktigt. Men varför är det så att det är så få som åtalas? Eller att man går vidare med de brott som sker? Liksom? Ja, ett, ett problem är ju att, att det är få som vill vittna, man vill inte prata med polisen kanske, man tycker inte det lönar sig att prata med polisen. Vi har ibland för lite resurser för att klara ut uppgiften, vi är inte tillräckligt bra, vi behöver bli bättre. Ja, det är en blandning av många olika saker, men just tryggheten är det grundläggande. Känner man sig trygg i ett samhälle så, så får man också ett bättre samarbete, de som bor i ett område och polisen och det är en viktig del i det här arbetet. Är polisen tillräckligt utrustad för att klara av stenkastning? Det är otroligt svårt att skydda sig mot hastiga attacker när det gäller stenkastning. Det är otroligt svårt ska man säga. För det blir praktiska problem. Men vår målsättning är att vår personal ska ha det skydd som man behöver för att klara de här delarna. Och vi jobbar stenhårt på att se till att det är så. Vad är det för typ av skydd? Ja, det kan vara allt från hjälmar till, till benskydd till andra skyddsutrustning. Det kan vara fordon som är skyddade på olika sätt. Den typen av alltså. saker. Polismyndigheten har ju själva gjort en prognos vad gäller volymer av ärenden som kommer in och ut från polisen. Och där prognosen för de kommande åren visar på en minskning i antal brottsfall som går vidare till åklagare. Och 2015 så var det då 1,3 miljoner polisärenden och det var bara 160 000 ärenden som gick vidare till åklagare. Det är ju knappt 15 procent. Samtidigt så har vi kunnat läsa i media om chefsåklagare som då inte längre tror på Sverige som en stat. att den inte fungerar. Och Det här är ju jätteallvarligt och ett grundläggande villkor för att ja, Sverige ska fungera som, som en stat. Hur ser du på det här? Ja, om man tar utgångspunkten om särskilt prioriterade områdena så kan man säga så här, det är tre saker som är särskilt viktiga. Det ena är vår synlighet och närvaro i uniformerad yttre tjänst. Det andra är att vi kommer åt den brottslighet som de kriminella i de här områdena begår i vardagen. Den måste uppmärksammas och den måste utredas. Och den tredje delen som är viktig när det gäller utredningssidan här också, det är de grova brotten som begås i de här områdena. Där kommer vi också lägga extra krut för att verkligen gå till botten och utreda dem på ett riktigt sätt. Eh, hela initiativ Mariel går ut på att höja uppklarningen inom de här eh, kategorierna brott. Varför är det så svårt att eh, ta fast de här liksom, stenkastarna? Ja, det, det är ju så att de här attackerna sker väldigt snabbt. Man är maskerad, man är på hemmaplan om man säger så. Eh, man har tänkt ut innan hur man ska göra, ofta är man numrerat fler. Ja, det är en rörig miljö och en svår miljö helt enkelt. Och därför är det väldigt svårt att lagföra och hitta utredningsframgångar i de här få Får polisen använda GoPro-kameror? Typ? Ibland kan man ju se att de har det på sig här i liksom bröstkorgen. Är det någonting som de kan använda för att det ska bli lättare att lagföra de här kriminella? Ja, vi testar det på, på ett antal olika ställen och vi har goda erfarenheter så här långt jag skulle gärna se att man hade det på samtliga poliser i yttre tjänst framöver. Vad har polisen ute på plats då gett för respons på för det här? Operation Mareld? Mm. Eh, initiativ Mareld, ja eh, just det. Ja, men responsen från personalen tycker jag är väldigt bra. Eh, det är det här man vill ha, man vill ha fler poliser, man vill att vi ska uppmärksamma de problem man har, man vill ha mer utbildning, titta över utrustningen så att den är okej. Okay. Jag tycker det är en bra respons och vi är överens i hela regionen om att det här är helt nödvändigt att göra. Vi har några tittarfrågor som har kommit in som jag tänker ställa till dig och det handlar just om det här med poliser som väljer att sluta. Så skriver Maria Kedin här, det verkar som att det är ovanligt många poliser som slutar, både de som arbetat länge men också de som är helt nyutbildade. Vad gör ledningen åt det här? Ja, det, det, varje polis som slutar är ju en för mycket för vi behöver varenda en och vi behöver bli betydligt fler. Va? Så det är en viktig grundfråga, kanske den viktigaste vi har just nu. Nej, det vi har att jobba med det är ju att se till att arbetsplatsen är tillräckligt attraktiv i olika delar. Lyssna på personalen. Var, var, vad vill man göra? Vad vill man gå i förhållande till de mål vi har? Att man har en stor delaktighet. Det är mycket villkorsfrågor, lönefrågor där vi då förhandlar med facket om, om lönevillkor och annat. Det är en viktig fråga som, som vi också måste lösa ut ytterligare. Den är inte löst i dagsläget fullt ut, absolut inte. Eh, ja, det finns en mängd åtgärder men jag tror det viktigaste är att man lyssnar så att man vet vad det är som pågår och vad behoven är hos våra medarbetare. Då får man också svaret på vad vi behöver göra. Och vi har gjort så att de som, som är ute på tjänstledighet och de som har slutat ringer vi upp och frågar varför de slutar och om de är intresserade av att komma tillbaka. Och det är faktiskt ganska många som är det, vilket är positivt tycker jag. Ja, verkligen. Jag har en annan fråga också, eh, från en annan tittare som heter Hanna Blaskova Widerberg som skriver vad tror polisledningen blir bättre med att inte ange signalement på förövarna för allmänheten? Hon syftar då på den här kod 291 som ja, vi kan förklara för tittarna att det handlar om att varje anmälande målsäganden eller en misstänkt eller förhörspersonen är migrant så ska det då eh, stoppas i en speciell kategori som heter 291. Signalementsuppgifter är viktiga i polisarbetet, i spaningsarbetet, i utredningsarbetet och annat. Och vi använder det som verktyg när vi finner att det är lämpligt. Och den bedömningen görs av varje polis eller befäl i olika delar. Så det är en viktig del att använda. Jag ser inte att vi inte ska gå ut med det, utan det ska vi göra när det är relevant. Det finns en fråga som gränsar till det där och det är om polisen ska prata etnicitet och brottslighet. Och där tror jag att polisen ska vara noggrann när man gör det och också vara säker på vad man går ut med och, och att det också ska finnas ett syfte med det i så fall. Eh, möjligtvis ibland för, för att eh, då tala om för målsäganden eller folk som behöver veta det på olika sätt. Men det är en viktig fråga att hantera på ett riktigt sätt. Spontant så kan man känna att alla är väl ändå lika inför lagen, eller alla ska ju vara lika inför lagen. Alltså man borde väl ge sin element på alla oavsett vem det är. Ja, definitivt. När det gäller signalementen så är det så. Eh, det ska vi göra. Ja, Där hörde vi alltså Stockholms högsta polischef, Ulf Johansson som uttalade sig om eh, våldet mot blåljuspersonal. Och ja, eh, det mest konkreta svaret man verkar kunna få här är ju då att det ska tillkomma 300 poliser till de här mest 55 drabbade områdena i Sverige. Man kan bara hoppas att det räcker. Det här är ju verkligen ett problem som måste få en snabb lösning. Vi måste få stopp på det här våldet, helt enkelt. Men Mer eftersnack blir det i onsdagens avsnitt av Hildebrandt och Madon då Johanne och Sakine kommer att snacka mer om det här, så missa oss inte då.